Nordafrikanerna eller bröderna, ett brödrapar, är huvudfigurer i ett kriminellt nätverk med utgångspunkt i södra Stockholm. De är inblandade i flera olika våldsamma konflikter och på bara 237 dagar skjuts de båda ner och ihjäl. Här är historien. Bröderna har historiskt styrt narkotikahandeln i Skärholmen under Vårby gård och Vårbynätverket. Andra aktörer, bland annat AV och hans lillebror YK, har varit delaktiga i narkotikahandeln i Vårberg under Vårby gård. Vårberg pekas internt inom polisen ut som ett område med hög risk för kommande våldsdåd, säger en rapport i början av 2023. Polisen befarar då att 2 av Stockholms mest våldsbenägna nätverk snart kan komma att ta upp striden om narkotikamarknaden i området. En intern och blodig konflikt pågår dessutom inom gängen och polisen i södra Stockholm har just nu satt Vårberg under hård bevakning. Tidigare kontrolleras området av det så kallade nätverket Vårberg-Skärholmen som låg bakom droghandeln i både Vårberg och Skärholmen. Och 28 män kopplades då av polisen till grupperingen som var allierade med Vårbynätverket. Man trodde då att det snart kan komma att blossa upp större stridigheter mellan olika parter i Stockholms undre värld som ville komma åt marknaden och området då Vårberg-Skärholmen under 2022 inte längre agerar samlat. Medlemmarna från den en gång samlade grupperingen begår fortfarande brott på varsin sida men har en intern konflikt och det framgår att Skärholmen och Vårberg tidigare tolererat varandra men inte längre vill ligga under någon annan. De två sidorna. På varsin sida i konflikten står ett antal unga män och tonåriga pojkar. På Skärholmens sidan fanns då ett 10-tal utpekade män och tonåriga pojkar som centreras kring 29-åriga Taha, som för Vårbynätverkets räkning styr narkotikaförsäljningen i och kring Skärholmen och han agerar tillsammans med sin lillebror. På Vårbergssidan ska det finnas ett antal unga män och tonårspojkar. En tongivande figur ska vara nätverkskriminella 21-åriga AV. 21-åringen har enligt polisens konfliktanalys hållit narkotika i Vårberg tillsammans med sin 15-åriga lillebror för det kriminella nätverkets räkning. Bröderna Osman och Taha har haft en konflikt med Bredängsnätverket eller Sätra Yngre sedan några år tillbaka. Händelserna och tidslinjen beskrivs enligt följande. 27 maj 2021. Vid klockan 1-tiden larmades polisen till Sätra torg i södra Stockholm. En ung man har blivit knivskuren inne i en frisörsalong och 2 maskerade gärningsmän försvann från platsen. En hätsk diskussion ska ha uppstått mellan bland annat Taha från Skärholmen och en man i Sätra Yngre. Detta resulterar i att mannen från Sätra Yngre blir knivskuren bland annat i ansiktet och Taha är misstänkt gärningsman. 5 juni 2021. Det sker en skottlossning och ett mordförsök vid en förskola på Idholmvägen 107 i Skärholmen. Flera skotthål och tomhylsor hittas på platsen, men ingen skada. Krypterade chattar visar på att Bredäng åkt för att skjuta bröderna i Skärholmen och att det sköts från bägge gängen vid tillfället. Måltavlan ska vara Taha och en misstänkt skytt från Bredängsnätverket. 10 augusti 2022. Polisen fick larm om bråk och skottlossning på Vårbergsplan på onsdagskvällen vid klockan 21.56. På platsen anträffade polisen en 26-årig man skjuten med flera skott, enligt uppgifter bland annat i huvudet. Trots livräddande åtgärder dog offret på brottsplatsen. Det ska länge funnits osämja mellan Skärholmen och Vårberg. Enligt uppgifter handlar det om vissa inte vill befinna sig eller jobba under andra aktörer längre. Det 26-åriga dödsoffret är Osama från Skärholmen. Tahas lillebror har blivit mördad. Skärholmensidan beskyller Vårbergssidan för att ligga bakom mordet. 20 augusti 2022. I närheten av Vårbergs centrum blir YK från Vårbergssidan misshandlad av 2 män från Skärholmensidan. Senare samma dag vid klockan 21.09
får polisen larm om skottlossning vid Vårbergsskolan. Flera skott ska ha avlossats och ett skotthål i ett fönster på en byggnad hittas i området. Hotbilden mot YK ökar efter detta. 10 november 2022. Ett vapen kastas ner från en balkong på Ekholmsvägen i Skärholmen. Samma vapen har använts i skottlossningarna vid Idholmvägen och Vårbergsskolan. Båda de två misstänkta kopplas till Taha och Skärholmensidan. I början av december 2022 så finns det flera incidenter där flera från bägge sidor är beväpnade med kniv och letar efter folk tillhörande motståndarsidan. 10 december 2022. Det publiceras en video på YKs Instagram där en man på cykel poserar med ett vapen i Vårberg. YK erkänner att det är han. YK hanterar även vad som ser ut att vara samma vapen i en källare. Samma datum. 11 december 2022. Polisen får efter klockan 20.00 på kvällen samtal och åker till Rönnholmsgränd i Vårberg då en boende ska ha blivit hotad av 2 maskerade män. När polisen kommer till adressen och får syn på 2 svartklädda och maskerade män som står bredvid 2 stycken svarta elcyklar så försöker männen fly. Polisen springer efter och en av männen ramlar av cykeln. Polisen får tag på honom och han grips. Den andra mannen jagas även i fatt och grips även han. Han har på sig en svart jacka, skyddsväst, mörka mjukisbyxor och var maskerad med luva och någon form av halsduk över näsan. Det är 17-åriga Sam. Även den andra unge mannen grips med liknande klädsel och skottsäker väst. Han har även en skarpladdad pistol i höger jackficka. Shank, 15 år, och Sam, 17 år, grips misstänkta för grovt vapenbrott och förberedelse till mord. Shank har redan varit föremål för 2 rån samt ett grovt rån och försök till dråp. Samtliga brott han begick som 14-åring. Dagen efter händelsen och gripandet så hittar polisen en till pistol slängd i ett buskage längs flyktvägen. Bägge anses vara springpojkar för Skärholmensidan. Eftersom bröderna YK och AV är skrivna på en adress på Rönnholmsgränd precis i närheten av porten och trädet där Sam och Shank Dodo väntade så tror polisen att det var en av dem som skulle mördas efter alla hot de har mottagit. 15-åringen och 17-åringen misstänks för grovt vapenbrott genom olovligen innehaft ett skarpladdat vapen på sig på allmän plats den 11 december klockan 21.04 i Vårbergs centrum. De båda misstänks även för förberedelse till mord genom att tillsammans införskaffa kläder samt vapen för att sedan tillsammans med skarpladdat vapen och maskering tagit sig till målsägandes adress med avsikt att beröva målsägandena livet. Det är brott de båda två fälls för, men på grund av att de är minderåriga så får de inga längre straff. I slutet av december ökar hotbilden ännu mer mot YK. Och enligt uppgifter ska några från Skärholmen vara ute efter att mörda YK och att någon har lejts för uppdraget. Någon som tidigare suttit i fängelse men nu kommit ut håller YKs storebror AV ansvarig för mordet på Sama. Och enligt uppgifter sagt, han ska få känna på hur det känns att förlora en bror. För det ska finnas personer i YKs direkta närhet som är villiga att berätta var han finns. 31 mars 2023. Klockan 19.24 på fredagskvällen inkom samtal om skottlossning i centrala Skärholmen. Enligt vittnen och filmmaterial så har 2 grupper skjutit mot varandra. Ingen skadades vid skottväxlingen. 5 april 2023. Mindre än en vecka senare. Polisen får larm på onsdagskvällen vid klockan 8:12 om skottlossning nära tunnelbanestationen vid Skärholmens centrum i södra Stockholm. Man har öppnat eld med automatvapen och minst 20 skott ska avlossats på platsen. Polisen är i närheten och är snabbt på plats, men hittar inga gärningsmän. En 29-årig man hittas skjuten strax utanför tunnelbanestationen och bingohallen. Han har blivit skjuten med flera skott och är allvarligt skadad. Strax efter händelsen ringer en äldre man i 55-årsåldern och berättar att även han är skottskadad. Han ska ha befunnit sig cirka 50 meter från måltavlan och anses ha träffats av en förlupen kula
men blev inte allvarligt skadad. 29-åringen, som enligt uppgifter bland annat träffas i halsen, avlider sen av sina skador. Dödsoffret är Taha, den utpekade ledaren för Skärholmen-sidan som hade stort hämndbegär efter mordet på hans lillebror. 2 dagar senare under fredagskvällen lyckades polisen gripa 2 män i 20 respektive 30-årsåldern och under lördagen anhålls männen misstänkta för mord, försök till mord och grovt vapenbrott. Den yngre av de gripna männen är tungt brottsbelastad. En personutredning av den unga mannen genomfördes i februari 2023 i samband med att han åtalades för ringa narkotikabrott och brott mot knivlagen, och han har starka kopplingar till Vårbergssidan. Den yngre mannen släpps senare på fri fot, men misstankarna mot honom kvarstår, men det fanns inte tillräckliga skäl för att begära honom häktad. Den äldre av dem har nu begärts häktad misstänkt på sannolika skäl. Så på 7 månader har 2 bröder brutalt mördats och skjutits ihjäl i södra Stockholm. Samma kväll som den utpekade gängledaren för Skärholmen skjuts ihjäl lägger YK ut en story på Instagram där det skjuts fyrverkerier i Vårberg. Även rapparen 50 publicerar liknande bilder där det skjuts fyrverkerier. Att skjuta fyrverkerier anses numera vara ett vanligt sätt som motståndarsidan i en konflikt hånar och firar att någon fiende har dött eller blivit mördad. Enligt uppgifter har Vårbergssidan nu kopplats till Sätra Yngre och Bredängsnätverket, samt att de har någon form av allians med Kurdiska räven som rapparen 50 kopplas till. Om denna intensiva och dödliga konflikt där 2 bröder redan har förlorat livet är över kan bara framtiden utvisa.